Hej, jag heter Marie Hustedt. Jag är förädlare på Fönås Kakeri. Jag samarbetar med Lina Lundmark på Janssons bröd. Vi har tagit fram en energibar som innehåller mässvarskola och rostad gubb och så deras mördegsmör. Jag som jobbar på Fönås Kakeri, jag gör ostkaka i huvudsak så. Och jag får väldigt mycket vassle över, så jag kokar mässmör av vasslen. Jag får inte sälja mässmör. Så då bestämde jag mig för att jag ska göra mässmörskola på det. Och det är vad den här innehåller som mest. Gubb är ju rörost som jag har bestämt att rosta för att få lite nötig konsistens i varan. Vi har alltså inget tillsatt socker överhuvudtaget, utan den innehåller Järvsö honung och mjöl från TV-kvarn Järvsö. Och den är doppad i ekologisk choklad. Och den innehåller lite råsocker då, men det är det enda. Så, ett till ost, en energikick. Tack för mig.